Ni trodde jag skulle komma därifrån va? Men i alla fall, yo what up och välkommen till en ny video. Idag är en jättekonstig video. Alltså innan ni trycker bort så måste jag bara säga det här lite snabbt. Jag trodde inte jag skulle filma den här videon. Jag trodde inte jag skulle få lägga ut den heller för den delen. Så den här videon är liksom väldigt hoppig och konstig och grejer. Kanske ska börja med att säga i alla fall god jul eller god fortsättning. Och en bakgrundsberättelse innan ni trycker förbi allt det här tråkiga då. Det är att den här personen som vi ger den här presenten då, som ni har läst i titeln, är väldigt rädd för ormar helt enkelt. Alltså ormfobi deluxe, alltså se en orm och hon springer. Och vi gav en låtsasorm i ett paket. I, ja, present på julklapp. Julklapp heter det. Så vi gav en låtsasorm i en julklapp till henne och ja, det blev ju som det blev. Kan man ju säga. Så ha en fortsatt fortsättning och hoppas ni... Nej gud! Ha en fortsatt god fortsättning. Och ha en riktigt god fortsättning. Och ha en... They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Ja, fan, ni får ha ett bra år. Det är lilla som är kvar i alla fall, så ja, det var det. Så, enjoy the video liksom. Perfekt! Ja, just det. Jag måste ju redigera och grejer och hoppa så här. Så ja, jag gör så här som alla andra YouTubers gör som är skittråkiga. Haha, hejdå! Okej. Okay. Från mamma. Vad fan är fuck you! Toffleroner! Gillar vi! Ja! Oh, jävlar! Känner du igen den? Vet du vem är det där ifrån? Ser du vad det står? Ja. Vad står det på? Känner du igen den? Vad står det där, det är den stenen vi har Conny för. Okej, så gav ni bort mig. Det är så här. Tackar. Vi har ute i falltavlen sen. Du har fler paket och det här är till oss. Ja, jag finns här. Kan bara de där. Nu hade vi bara en sten till dem, så det kan inte vara en sten. Jag måste hämta dem och så. Här har vi den också. Den lilla stenen. Du kommer behöva den här. Ja, måste du hålla den som jävla mördare? Jag ser den. Evelina. Det där är läppet. Nej men. Det är ett paket. Det är paket i paketet. Det är fel. Det är du eller hon som öppnar paketet? Med oss. Nej, nej! Vad var det för dig? Fy dig! Jag ska ligga andra hörnan. Nej men det var inte det. Go baby, go! You can do it! Scrape, scrape! Så tröjan på det. Jultröjan. Hej, hittan! Nej, jag har en i fortfarande kvar. Alltså, jag kanske har sagt det i början av klippet att jag har inget avslut på den här videon heller. För att jag som sagt, jag trodde inte jag skulle få filma eller lägga ut. Men
Ja, nej. Hoppas ni gillar den här videon. Och håll på nu ifall inte jag hinner säga det innan dess. Men i alla fall, tryck på gilla-knappen om ni tyckte om den här videon. Och som alltid, den här lilla ringklockan ifall ni liksom vill att jag ska, jag vet inte, dricka vatten och överleva typ. Men personen så skitsamma. Så länge ni kollar på videon och tyckte det var kul. Perfekt, ha en skitbra dag helt enkelt. Och så, som vanligt, peace out!